Nej, men tjenare. Välkomna ska ni vara till Jürgens kanal. Vi ska köra lite, det blir lite Pavlo VR för er denna dag. Och jag hoppas ni ska tycka om det. Jag spelar som terrorist den här rundan och gör lite awesome grejer faktiskt med en bomb på slutet. Så att hoppas att ni får en trevlig dag så ses vi nästa gång. Hej så länge och puss och kram på er allihopa. Hej då! Whoa. Whoa. I'm out of here. I'm out of here. What? Oh. I'm out of here. I'm out of here. I'm out of here. Let's go upstairs. Guys. Felix, where you from, Felix? I'm from the Netherlands. Okay, no. Nice. Sweden. Oh, nice. Sweden. This year, I was in Sweden. Anybody want to play Russian loot? Yeah. Sorry. Can I come up? Oh, well, what the? Can't you go two on this one? Yeah, you can. Oh. What the? Everybody's shooting here. I'll be loud upstairs. Everyone! Yeah, I don't. What the fuck is going on? Okay, I got the trigger. What the fuck? We all just going psychopath mode. Whoa! Fire. Wait. Yeah, I'm. We trusted you. I'm burning inside. Whoa. Ouch. Can you be my big brother? My big brother. Whoa, what are you doing? Jag tänkte bara komma in och säga vad jag gjorde nu. Det var att jag kom in i ett separat rum. Där endast traitors, alltså den sån som jag är, vad heter det, kan komma in. Ingen annan kan komma in här. Och har ni inte sett Pablo förut så, Pavlov, så går det här, Terrible in the Terrorist Town, så går det ut på att man har typ tre terrorister, eller tre traitors som ska döda en detektiv och massa civila, eller ja, civila, de är ju terrorister egentligen som ni ser där. Och är man detektiv så ska man försöka lista ut vilka som är traitors och civila ska egentligen bara försöka hålla sig vid liv och inte bli dödade av traitors. Men det är så det går till i det här spelet i alla fall. Se och lär. I think it's really good, except he comes out when the bomb actually exploded. He comes like, when the bomb explosion was going on. There's a bomb. He has the bomb in here, C4. There's a bomb. Ja, men det var allt för den här videon och som ni såg så la jag en awesome bomb där på slutet. Ha det bra, hej!